Första frågan är från Amy Diamond. Och hon frågade, är det inte väldigt varmt i era kläder på scen? Nej, de är faktiskt rätt tunna. Det ser bara ut att vara mycket. Nästa fråga kommer från Linda Bengtzing. Och den är riktad till dig, Sanna. Och hon undrade hur man bär sig åt för att få en gata uppkallad efter sig i Gullspång. Ja, du, alltså det här började ju redan förra året när man kom bak scenen efter man hade gjort sitt nummer, sin låt, vilket var Vågar du, vågar jag. Så började Christer Björkman prata med oss artister då. Så sa han, men Sanna, är det inte på tiden att du får en gata uppkallad efter dig i Bromölla? Så att sen har den tråden spunnit vidare, om man säger så. Så att jag vet inte riktigt, jag har inte gjort det där själv. Ja, men prata med Christer Björkman. Så ringer han kommunen liksom. Ja, precis. Vad bra. Mm? Har du fått en bakelse uppkallad efter det också? Jo. Jag har också fått det, semlan. Vad sa du? Har du pizza också? En pizza. Nej. Också. Här är istället. Nordman pizza. Hur smakar den? Ja, det vet jag inte, för det var getost på den och det äter inte jag. Oj. Nästa fråga kom från Christer Sjögren och jag riktade till Nordman här igen. Han undrar, nu när ni ska dela loge och ha den tillsammans, vad kommer ni göra för att skapa bra stämning i logen och få en bra relation till honom liksom? Ja, vi får bjuda Christer på ostbågar och vatten som det finns rikligt av i logerna. Så kanske vi får en trevlig både förfest och efterfest. Mm. Har ni snackat någonting innan eller? Ja, vi har hejat på varandra och pratat lite, så här, småpratat lite grann. Mm. Vad tycker ni om Christer Sjögren då? Han är en trevlig prick. Jag gillar honom jättemycket. Nu när alla artisterna har fått ställa frågor till er så tänkte jag att ni ska få ställa varsin fråga till varandra. Alltså detta är ju er tredje vecka. Mm. Och det är ju det är verkligen... Man är ju uppe här hela tiden. Så hur mår ni? Lite trött är man ju. Men man är fortfarande överlycklig för att få vara med. Liksom så att man klarar av det ändå på något sätt. Man lägger in extra växel på något vis. Jag tycker det är helt otroligt. 3 veckor på raken i Melodifestivalen. Liksom, det är verkligen... Det är mycket att tänka på. Så. Ja, man hinner bara hem och tvätta och åka tillbaka. Det, jag tänkte fråga dig vad du tycker är roligast. Att stå framför en kamera i ett sånt här tv-sammanhang eller stå på en livescen? Jag tycker det är väldigt roligt live. Alltså, få göra mina egna konserter och prata med publiken och där det kan ske saker helt spontant. Det är där man kan bjussa folket på vem man verkligen är, kanske, tror jag. Mm. Ja, jag håller med dig faktiskt. Du gör det. Att bygga upp en stämning. Ja, exakt. Det är så här, en relation med... Mm. Och att man kan få vara spontan på ett annat sätt. Där det är inte så regisserat. Nej, precis. Där är det du själv som bara gör din grej. Och du behöver inte tänka på så mycket annat. Det här forumet är ju mest spela för kamerorna. Mm. Inte de som sitter i publiken, mest de som sitter hemma i soffan. Mm. Och det är lite svårt, man ser dem inte. Ja, precis. Tusen tack för er tid. Och så ska jag ut och baka Nordman pizza och Sanna bakelse nu.